Hallå, hallå allihop! Välkomna tillbaka till denna serie vi kallar för Från koja till slott. Och ja, med mig Farmer 88 såklart och vår mapp Deerland. Ja, som ni kan se så är jag nästan färdig med den här gigantiska skogen som har varit här. Tror det eller ej, men det har faktiskt tagit sin lilla stund, om jag får säga det själv. Så det är ju lite kul att det äntligen börjar bli färdigt här. Har träd kvar bara nu, som ni kan se. Sen är ju detta jobbet 100% färdigt, så att säga. Ska bara plöja upp det sista, för jag har plöjt lite allt eftersom. Bara för att få lite bättre koll på vad som är kvar och inte är kvar. Så så ligger det till. Och detta här tänkte jag ju skulle bli vårt, eller första året kommer vi sätta majs på detta fältet, är tanken. Och de andra tre fälten vi har kommer vi då sätta spannmål på, är min lilla plan. För tanken är ju att vi till slut ska ha ännu ett sånt här fält. Jag ska kolla vad vi får bäst betalt för fliset. Värmeverk för biomassa. Visst är det där uppe, ja. Det var det jag var rädd för. Kul! Det blir lång traktorfärd. Så det blir. Ja, men det är, antar att det är inte riktigt skadat. Antar. Så ja. Men innan vi kan börja på och förbereda alla andra fält för kommande säsong. Eller innan vi kan så och liknande. Så där vi har en hel del vi behöver göra. Så att nu hoppas jag att det blir bra väder i november. Så vi kan slå en sista skörd på alla gräsfält. För vi behöver verkligen all hö vi kan komma över. Känner jag. Om kossorna ska ha någon mat framöver, det vill säga. Så är det ett måste. Vilket är lite jobbigt faktiskt. För det är ganska mycket gräs att slå och stränglägga och vända och ha oss. Men ja, det är ju jobb som ska göras det med. Så enkelt är det. Tyvärr. Eller ja, tyvärr kanske jag inte ska säga, men så ligger det till i varje fall. Så att det gör. Nej, men jag tycker ändå att det har tagit ett år för oss nästan att få bort den skogen. Sen är det ju inte bara den vi håller på med, utan vi har ju faktiskt varit ganska duktiga på att göra nya marker överlag. Och det är väl lite så vi får fortsätta. Det känner jag. Får väl ha ett megaprojekt igång och sen anpassa marken efter omständigheter helt enkelt. Utöka sakta men säkert. Och jag har fortfarande inte riktigt bestämt vad vi ska göra med den här marken där det var så extremt ojämnt. Och alla stubbar. Funderar ju på, fast det är samtidigt lite för tidigt för det, men vindruvor funderar jag på. Jag funderar även på om man skulle plantera ett äppelträd. Bara för att få loss det där gigantiska kapitalet som det kan ge. Sen innebär det ju visserligen ännu mer jobb för oss. Men det är ju som det är. Det är ju ett lyxproblem som jag brukar säga. Men ja, 72 000 liter här. Det borde ge ett par hundra, eller en 100 000 ungefär. Lite styvt. Jag ser vad det blir.
Kom igen, ge mig bra med pengar. Och visst, kan ju verka som att vi har väldigt mycket pengar på kontot, men faktum är att när vi väl kommer lite längre fram i tiden så är jag rätt säker på att maskinerna kommer bli ganska dyra. Och då är plötsligt 1,5 mil inte jättemycket pengar. Ja, 97 000. Det är inte fy skam för lite flis på 4 träd. Uff. Så att det inte är. Tvärtom, det är jäkligt bra betalt. Så att det är. Nej, men som sagt, vi får ju liksom fokusera lite på och tänka framåt. Just nu försöker jag bygga upp ett bra kapital. Så om det kommer några jättefina tröskor och liknande, att vi faktiskt har råd att köpa dem. Hade ju inte skadat med lite mer arbetsbredd, om vi säger så. Bland annat. Jaja, jag kör hem där ekipaget till gården. Så vi ses på gården. Ja. Vi är hemma här, vi. Vi vill se. Ska jag bara backa in den här vagnen? För den behöver jag inte mer just nu i alla fall. Så inte jag. Utan nu vill jag förbereda traktorn för kommande majsskörd. Det ska bli lite intressant att se hur stor skörden där blir. Okej, jag kom väldigt fel ut på den. Se om detta blir bättre. Vill ju inte parkera den inne bland annan utrustning, så att säga. Så. Det blir jättebra. Där finns att göra här helt enkelt. Det är bara en fråga om i vilken ände man ska börja. Regn är på väg. Så vi kan inte slå gräs. Därför hoppas jag på att vi kan göra det i november. Vi är i oktober nu, så att det är ju bara att hålla tummarna att det blir bra, så att det går att ta det i november. Samtidigt har vi även majsskörden i november. Så det här finns att göra helt enkelt. Så. Vi ska upp och plöja färdigt det där gärdet. Det är en liten bit bort. Som ni ser. Men jag springer för glatta livet. Och springer här över gärdet också. Men det här kommer nog bli ett gigantiskt bra fält. När det är färdigt. Kommer ju ta 700 år att så det var. Men det är någonting vi får bara acceptera. Känner jag. Jag tänker att det kunde varit mycket, mycket värre. Så det kunde. Då kan vi smacka om cruisen. Slipper jag trycka på gaspedalen. Och så tar vi och plöjer ner det här sista. Som sagt, det är jäkligt häftigt att det här äntligen är färdigt. Jag vet inte om jag missade lite där borta, men det lär jag nog märka. Nej, men sagt, det ska bli skönt med ett sånt här fält. Det är ju det här som kommer generera pengar framförallt i fortsättningen. Lättare att jobba på stora fält än vad det är att jobba på små, om ni frågar mig. Och någonstans är det ju lite som så här att vi har ju fått sakta men säkert expandera den här gården. Jag tror jag missade här uppe. Eller? Gjorde jag det? Där. Ta det när jag ändå är här vid, tänker jag. När jag väl kommer ihåg att det finns här. Så. Känns ju som att det är den smartaste lösningen. Här vi ser.
Nej, men som sagt, det ska bli jäkligt häftigt att köra det här fältet. Även om det kommer gå åt en jäkla massa säckar utsäde. Och våran såmaskin, eller planteringsmaskin, kommer framstå som väldigt liten jämfört med det här fältet. Och det kommer. Tyvärr. Men det är som det är. Det är bara att jag accepterar. Det blir ju några vändor om vi säger så med zoommaskin och alltihop. Så att det blir. Men det ska vi nog lösa. Och har vi tur kanske det kommer större utrustning i framtiden. Känns ju som att megautrustning börjar bli någonting vi kan börja fundera på här. Likadant, jag vet inte hur vi ska göra med de andra fälten. Om vi faktiskt ska börja fundera på och slå ihop massa fält. Bara för att utöka den totala arealen. Så att säga. Odlingsbara arealen. Faktum är att kollar man så kanske vi till och med måste ta bort en och annan väg. Bara för att optimera så mycket det bara går här på gården. Det är ju faktiskt en tanke som har slagit mig. Jag tänker på fältet här precis framför till exempel. Där går det ju en väg, men samtidigt är det väldigt mycket skog kvar som vi skulle kunna hugga ner och utöka det där fältet med. Men å andra sidan så förutsätter det att det finns bra tillgänglig utrustning för dem. Ett megafält är ju en sak, men 63 stycken, nej. Ja, nu var det en överdrift, men ni förstår min poäng. Det tror jag är det viktiga. Ska vi se. Då är ju äntligen det här fältet färdigt. Därför det jag tänkte det var man skulle ta bort den här vägen här emellan. Och kanske då gjort om gräsfältet till vanligt fält igen. Men samtidigt kanske det är dumt. Jag vet inte. Det är ju faktiskt ganska skönt att ha vägar lite här och var. Vi kanske inte ska gå helt bananas. Vi har ju full rätt till att göra det, om vi säger så. En liten lag. Så har jag rätt till att göra ungefär vad jag vill med min mark. Jag får dock inte öppna en guldgruva eller liknande. Men annars får jag göra vad jag vill. Samtidigt är jag ju lite inne på det här. Om vi ska börja med vinodling så kan det vara rätt skönt att ha det ganska nära hem. Och då behöver inte fälten vara överdrivet stora, utan lite lagom sådär. Bara för att vi ska ha nära in till det och för att det ska vara lite mysigt sådär. Så, kanon, då är det jobbet färdigt. Och jag har ju inte mer just nu att göra som jag kan göra. Så jag tänker att vi ses i november, så stannar jag kvar. Ja, det ska bli väldigt bra väder. Lite vind, det gör att det torkar upp snabbare. Och runt en 17 grader. Ingen regn. Det är bra. Det gillar jag. Steg ett nu. Det är tidigt på morgonen som ni ser. Eller tidigt hon är 8. Men jag ska fora kossorna. Det är steg ett. Får jag ner hur mycket mjölk har vi? 10 000 liter. Vi har däremot fullt med flytgödsel, men det lär ju försvinna ganska snabbt när vi väl
Kör ut gödning på alla fält. Eller gödsel. För det är ju det jag tänker göra, så är det att dra ut gödsel på alla fälten. Efter det kan man ju då börja plöja den. Jag kan ju säga att har inte vi tag i mer hö ganska ASAP, så har vi inte mat för mer än december ut. Kanske lite januari också, men så där behövs väldigt mycket hö helt enkelt. Men som sagt, vi har ju tre fält vi kan slå idag. Och det kommer vi göra. Tack med att vi gör då. Vi ska nog få ihop det som behövs, hoppas jag. För ger jag dem fyra balar nu, så är det inte många balar kvar. Då är det bara fyra balar kvar till december. Och jag räknar fem bal om dagen på den besättning som är just nu. Vilket betyder att vi behöver en 60 balar ungefär. Vilket kan bli ett problem. Men det är bara att hålla tummarna att vi får tillräckligt på gärdena. Sen är det ju inte riktigt 60-60 balar, är det ju på ett år. Vi behöver för lite styvt ett halvår så vi kan ta första skörden. Så en 30-40 balar ungefär, då behöver vi klara oss. Hoppas jag. Vill inte du lossna? Vad dumt av dig. Ja, bättre. Som sagt, kossorna behöver mat. Det är ju en sak som är säkert. Och då är det klart att de ska få mat. Utan mat, ingen gödsel, och utan och ingen mjölk eller för den delen. Så. Härligt, härligt, härligt. Då är snart det här lilla jobbet färdigt och vi kan äntligen ge oss på vår megatröskning. Och visst hade vi ett majsbiom, det har vi. Okej, jag får vara lite... Så. Kanon. Då har de fått sitt morgonmat. Och nu har de nästan 40 000 liter mat. Det är bra. Då ska vi kolla så att det inte är för fuktigt i majsen. För är det för fuktigt så är det svårt. Jag ska bara se om den hade skärbordet där. Eller majsbordet. Är det för fuktigt? Vi kan ta den, för den har ju sån mätare. Är det för fuktigt så får vi ju vänta lite. Det är ju inte värre än så. Vi ser. Jag vill helst inte braka in i något. Så jag inte vill. Det är lite onödigt att göra det. Känner jag i alla fall. Men ja, vi kommer ju ha fullt upp, om vi säger så. Och jag hoppas på en väldigt bra majsskörd.
Får vi väldigt bra majsskörd så kommer jag fokusera på att skaffa grisar igen. Med ett svinstall och alltihop. Under förutsättning att det blir en bra skörd. Blir det inte en bra skörd, då får vi vänta till nästa majsskörd innan vi kan skaffa grisar. Så enkelt är det bara. Här vi ser här. Då håller vi tummarna nu. På att det blir en bra skörd här. Då vi ser. Om jag använder full bredd med så blir det nog ännu bättre. Men ja, det bygger på ganska fort i tanken, det gör det. Det märker jag. Så att jag gör. Och jag vill helst inte missa några majskolvar. Så jag inte vill. Men ja, det var ju inte lätt att köra så här. Det är en sak som är säkert. Slår ju lite grann i hytten. Men bara på kortsidan blir det 1700 liter. Så det är ju bra det. Det betyder att vi har en helt okej skörd här. Så att det gör. Så jag tänker lite som så här. Vi kör lite timelapse och ses väl alldeles strax. Så stanna kvar. Staying in tonight and I'm all alone. Feeling okay, then you hit my phone. Saying babe, wanna meet up, I'm in the club, but I'm done now, can I come up? Saying of course you can come by, I don't know why, but you're sunshine, oh you're alright. Mm-hmm, oh you're alright. I'm gonna shut my mouth when you say what's on your mind. I can see the pain in your eyes. First I'm left, then I'm right. Don't know how to keep on calm. Baby, don't do time for lies. Loving every time I could call you mine. I don't know why I'm being the one feeling stupid. I'm feeling stupid now. So now it's time for the goodbyes. Everything dies while the sun rises. Oh, you're a lie. It's time for the goodbyes. Everything dies while the sun rises. Oh, you're a lie. Gonna shut when you say what's on your mind. I can see the pain in your eyes. Ja, vi börjar ju faktiskt närma oss ett litet slut här på det här fältet. Det har ju tagit sin lilla stund som ni har sett. Det har sett del av det i alla fall. Men det har ju tagit en stund. Ja, jag tror jag kör så sen. Men det är ju inte jättemycket majs kvar här. Så jag hoppas att det får plats i den här vagnen. Så jag. Men ja, jag tror nog vi kan ju kolla bara för skojs skull. Hur mycket majs har vi?
Vi har 90 000 liter. Ja, det räcker garanterat till grisar för ett helt år. Och mer blir det ju, så vi kommer att hamna över 100 000 liter. Vilket gör att grisproduktion är nog det vi ska smacka igång här i vinter. Och jag vet inte om man ska välja suggor eller smågrisproduktion, men det lutar väl åt suggor. Och föda upp små baconfrön, helt enkelt. Det känns som det som jag tror är mest givande i alla fall. Sen att vi blir mer begränsade till hur suggorna mår och så vidare, det är ju en annan femma. Men jag tror att det är så vi gör. Så jag tror. Jo, men det är så det får bli. Punkt slut. Och då är ju bara frågan var vi ska placera grisgården. Jag funderar på skogen här framme. Ni ser. Bygga en yta där. Och ha gården. För det kommer ju behövas både flytgödselbrunn. Och allt möjligt. Så det är nog den bästa platsen om jag ska vara helt ärlig. Och eventuellt då kanske att vi måste ha mer än ett stall. Vi kanske måste ha två stallar. Jag tänker så att vi kan flytta smågrisarna när de är 8 veckor ungefär till egen byggnad. Och föda upp dem det sista där innan de skickas på slakt. Och sagt, majs kommer ju vara basfodret. Får väl se om jag väljer att utöka med mer typ av foder till dem längre fram. Men just i början får det vara majs. Men ja, frågan är om detta sista här faktiskt får plats i tröskan eller inte. Det ska bli lite intressant. Vi har nästan 70% i tröskan och tro det eller ej, men jag är faktiskt förvånad över hur stor skörd det här lilla fältet gav. Och ska faktiskt bli väldigt spännande. Snart 80%. Så jag tror att det blir en tömning till och sen liten skvätt kvar. Om man ska vara helt ärlig. Det lutar väl åt det. Om vi säger så. Jag klarar ut den, för nu är vi uppe i 90% i tröskan. Nu är vi det. Och jag tror inte 10% eller att de här majsen som är kvar, att det är mindre än 10% tröskapacitet om man ska vara helt ärlig. Vågar nog hävda att det inte är det. Men nu är hon uppe på 94%. 96, förlåt. 97, och jag missade några strån där. Eller några stabbar. Det är väl lika bra att ta dem också. Så. Så, men då hämtar vi traktorn, tömmer detta. Som vi gör. Och sen är det ju bara all planering inför kommande vintersäsong. Vi får ju såga ner en jäkla massa skog. Bara för att se hur vi ska bygga. Som vanligt, höll jag på att säga. Jo, men det blir som vanligt. Känns inte som att vi gör annat än att fälla skog. Men det är ju en förutsättning för att vi ska lyckas nå våra mål. Att vi får ner skog. Skogen är ju det som är hindret för oss att expandera markmässigt. Eller ja, är det det egentligen?
Här finns ju hur mycket fält som helst att köpa, men jag vill nog gärna utöka på egen hand om jag ska vara helt ärlig. Det känns mer genuint. Känns som att vi gör mer nytta då om vi skapar egen mark. Förvandlar den här skogsdungen till jordbruksmark och fullt fungerande samhällsstruktur och allt möjligt. Det är så jag vill ha det. Jag vill säga. Men ja, det blev ju lite majs. Det är ju en sak som är säkert. Men nu är det faktiskt färdigtröskat för i år. Tänka sig. Kunde man inte tro bara för en timme sedan. Men det är faktiskt ganska skönt att den höstbruket är färdigt. Då kan vi egentligen börja fokusera på, som jag sa, utöka ännu mer mark. Stallar, you name it. Allt det där som behövs. Vi gör så. Kör vi hem tröskan först. Och nu har det börjat ljusna så pass jag behöver nog inte ha tröskans lampor igång. Det är skönt det. Sen att det här inte är den snabbaste tröskan eller den största tröskan, det är ju en annan femma. Så vi har ju nog börjat hamna i det där läget att vi kan inte utöka marken jättemycket mer innan vi har större utrustning. Som vi inte kan. Men efter det så borde vi kunna utöka väldigt mycket mer. Jag råkar veta att det finns en monsterplog på, var det, 36 meter. Som kanske kan importeras till Sverige. Eller hit. Nu är vi ju inte i Sverige. Men den kanske kan importeras hit från staterna, USA. Likaså en gigantisk traktor. Jag har bara läst om den. Ska tydligen vara ett jävla monster. Med över 1000 hästar och ja. Ni hör ju själva. Det är sånt man bara kan drömma om att ha. Tror jag. Fast de är nog ganska breda med. Ja, det märker vi. Så att vi har den här djurtransporten skulle vi snart kunna sälja. I och med att jag får allting hemlevererat. Så är inte djurtransporten jätteviktig, men sen samtidigt får jag ingenting för den så att lönt att sälja den då. Men ja, härligt. Då är detta färdigt. Då har vi en jäkla massa framför oss här i november, december. Lite in på januari med kanske. Kan ju kolla. Ja, december blir svår, men januari, februari, mars där har vi en jäkla massa att göra. För då ska vi ut med en jäkla massa flytgödsel. Lär vi nog behöva göra redan innan dess. Så vi lär. Behöver tömma mjölkstallet på flytgödsel nämligen. Och utöver det så har vi ju då mer mark att skapa. Vi har även ladugårdar att smacka upp. Och fält att plöja. Allt eftersom. Så ser väl den långsiktiga planen ut om vi säger så. Kanske inte den optimala planen, men det är en plan. Och det är det viktiga.
känner jag. För mycket. Så. Då är ju frågan hur mycket vi fick ihop sammanlagt här. Vi tömmer här och så ser vi. Jag vet ju att kapaciteten är ganska stor. Så. Vi har så mycket som 114 500 liter. Eller 114 663 liter för att vara exakt. Vete har vi lite grann utav. Men havre ska vi nog odla nästa år. Så vi ska. Och massa mer majs. Men ja, nej. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Nu ska jag faktiskt gå in och käka frukost. Det börjar bli dags för det. Så jag säger helt enkelt tack för att ni har tittat. Glöm inte att göra tummen upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Så ses vi snart igen. Hej!